När våra förfäders bygder växte fram så var de allra första invånarna jägare, fiskare och insamlare av ätliga växtdelar. De levde under jägarstenåldern och hade en föda som innebar att de bara konsumerade. De producerade ingenting själva. När böndernas era inleddes ungefär 4000 år före Kristi födelse så förändrades detta i grund. Jakten fortsatte förmodligen sporadiskt, men förekomsten av fiske märks knappt alls. Istället var det boskapen som var den huvudsakliga födan under flera tusen år framöver. Vi vet att de första bönderna i Centraleuropa även hade mycket spannmål, men det var en kort period. Nästan på en gång så märker man att spannmålsodlingen sjönk dramatiskt, vilket medför en uppdelning av Europa i norra och södra halvan. I södra Europa runt Medelhavet så var spannmålsodlingen högst väsentlig. Det var till och med det som de flesta livnärde sig på helt och hållet. I norra Europa var det tvärtom. Här var det boskapen som var den dominerande födan. Så att folk av alla sorter livnärde sig på kött och mjölkprodukter, medan spannmål var högst marginellt. Så kom det att förbli under flera tusen år utan några synbara förändringar. När vi läser i romerska och grekiska kröniker så framgår med all tydlighet att spannmålsodlingen i norra Europa var näst intill obefintlig, i varje fall i ett romers perspektiv. Det är egentligen inte förrän vi kommer fram till medeltiden som spannmålsodlingen ökar, och fortfarande då så var den väldigt låg. Detta skulle höjas på nytt under framförallt 1600- och 1700-talet, för att inte tala om 1800- och 1900-talets förändringar när spannmålsodlingen till och med kunde bli viktigare än boskapen. Det var otänkbart ett par hundra år tidigare. I de gamla skatteböckerna från exempelvis 1500-tal och 1600-tal så får vi en god inblick i detta som visar hur det var på de svenska bondgårdarna före den stora förändringen, och då hade ändå spannmålsodlingen ökat en hel del under medeltiden. Efter digerdöden i mitten av medeltiden så skulle Sverige under flera hundra år framöver vara indelat i gårdar vars storlek skulle försörja en hel familj. En sån gård kallades för ett mantal. De kunde variera i storlek och avkastning, men huvudprincipen var att en familj skulle kunna försörja sig på en sån här gård. Riktigt så var det inte före digerdöden, eftersom många i befolkningen levde på stora gods eller domäner som ägdes av dåtidens aristokrater och stormannafamiljer, och här jobbade man för sin försörjning. Tiden efter digerdöden förändrade samhället ganska ordentligt, och den typ av standardgård som växte fram, det vi kan kalla för ett mantal, hade för Västergötlands del i genomsnitt 10 kor, 2 hästar, 7-8 får och 3 grisar. Och här levde alltså familjen med låt säga 4-5 barn. Några barnen kanske redan hade dött, medan andra var på väg att gifta sig. I enstaka fall kunde även andra bo här, som någon kvarvarande mor eller farförälder eller annan ålderstigen släkting som inte kunde försörja sig själv längre. Förutom boskapen så hade man även spannmål. Och även ifall vi kan läsa i skattelängderna att man ofta hade flera tunners utsäde, så gav spannmålen bara trefaldigt igen, varav en tredjedel skulle användas i nästa års utsäde, en tiondel skulle gå till prästen och en stor del av det övriga skulle gå till skatter, extra skatter eller arrenden. Så i snitt kan vi räkna med att det bara blev knappt en tunna spannmål kvar som familjen hade till det kommande året. Den äldsta följeslagaren till människorna, det var hunden. Under sen järnålder och medeltid kan vi ana flera olika raser, men under lång tid så var det bara det vi kallar för spets eller norrlandshund som fanns här omkring i bygderna. En annan självklar följeslagare var ju såklart korna, kor och tjurar, som bredde ut sig på de vidsträckta betesmarkerna som i princip omfattade allt land man hade lagt under sig. Av det skälet var de flesta herdar, och det var en viktig uppgift att valla boskapen emellanåt långt bort från bebyggelsen. Ofta var även fåren mycket betydelsefulla, och det finns antydningar som visar att sådana får som kan ge ull som man sedan kan göra kläder av redan förekom i slutet av bondestenåldern. Vi vet numera att även linkläder fanns i början av bondestenåldern, men i övrigt så var det förmodligen skinnkläder som gällde för de allra flesta.
Getter var också vanliga och gick sida vid sida med fåren. Fårmjölk och getmjölk var viktiga inslag tillsammans med kornas mjölk och det kött som de gav. Ett mer avvikande djur var såklart svinen. De grisar som vi hade här uppe i Skandinavien sprang ganska fritt ute på markerna och det gjorde att de beblandade sig med vanliga vildsvin. Och av det skälet så kom inte grisarnas utseende att förändras särskilt mycket för en långt senare tiden. De flesta grisarna som fanns på gårdarna påminde i hög grad om vildsvin. Någon gång under den andra halvan av bondestenåldern infördes hästarna. Orsaken är tämligen oklar, för det var inga riddjur förrän i mitten av bronsåldern. Inte heller var de lämpliga att dra vagnar och kärrar här uppe i Skandinavien med det ojämna landskap som vi har. Och inte heller behövde man draghjälp till order för att plöja åkrarna, de få som nu fanns vill säga, för det kunde gott tjurarna få göra istället. Somliga tror att det här var någon form av lyxdjur som man hade för att visa sin status, eftersom hästarna var gångbara längre söderut, framförallt som dragdjur till stridsvagnar. Men sådana gick inte att använda här uppe i Skandinavien, där det inte finns några större slätter att slåss på. Hur som helst så kom hästen hit under bondesenåldern för att stanna, och den kommer att bli allt viktigare ju längre fram i tiden vi kommer. En av de sista djuren som kom till de svenska bondgårdarna var katten. Orsaken är ganska enkel. Det var för ungefär 2000 år sedan, i samband med att vi fick allt starkare kontakter med romarriket, som vi försökte oss på att öka spannmålsodlingen högst väsentligt för att likna romarna. Det gick inte särskilt bra med tanke på det rådande klimatet här uppe. Skördarna slog fel, frosten tog ganska mycket och jordarna gav inte samma överskott så som var fallet där nere vid Medelhavet. Men ökningen var ändå så pass påtaglig under en kortare tid av järnålderns början att sorkar, råttor, möss hittade en ny föda. Plötsligt så får vi nog räkna med att det fanns gott om råttor och möss överallt på de svenska bondgårdarna som åt av den nya födan, spannmålsmagasin. Det var säkerligen någonting helt nytt som alla hade funnits i Sverige tidigare. Och den stora vinnaren var nog inte de som bodde på gården, utan de katter som dök upp i Sverige vid den här tiden. Det var de som uppskattade den nya förändringen och från den tiden har alltid funnits katter i Sverige. Boendet under forntiden skiljer sig markant från idag på alla tänkbara sätt. Det enda vi känner till från jägarstenåldern är olika typer av enkla hyddor, men faktum är att skillnaden mot bondestenåldern inte är särskilt stor. De fåtaliga husen som vi har från bondestenålder och bronsålder kan visserligen visa sig vara väldigt stora och rejäla, men alla utgrävningar har varit högst förvånande. Det finns ingen av dem som kan bevisa att människor verkligen har bott där. Tvärtom har utgrävningar från hela Centraleuropa, Skandinavien, de brittiska öarna visat att de här husen som vi påträffar, som är så här stora och fina och välbyggda, absolut inte är boningshus, utan någonting helt annat. Om vi sedan kallar det för tempel, eller vilket ord som används, det är ovidkommande. Men en sak är säker. Det är definitivt inga boningshus. Det är nog först när vi kommer fram till järnåldern som vi verkligen hittar belägg för att här har folk bott. Exempelvis så har vi gott om såna här husgrunder från riktiga bondgårdar på Öland och Gotland och då från tiden runt 400-talet och 500-talet. Men det särregna med alla dessa hus utan undantag att vi kan finna belägg och bevis för att väggarna var extremt låga på långsidan och att taket gick nästan ända ner till marken. Detta antyder att i princip samtliga hus som finns i våra fornbyar är fullständigt felbyggda ifall vi önskar visa hur vanliga bönder bodde under forntiden. Det dyrbaraste man hade, det var värmen, och det gällde att hushålla med den så mycket som möjligt. Alltså hade man så låga tak som gick och så små hus som möjligt för att kunna överleva vintern och inte behöva frysa. Detta var inget tillfälligt. Förmodligen hade det varit så i alla tider, ända från bondestenålderns början, vilket också är orsaken till att vi inte hittar dåtidens hus. Men när vi sen går framåt i tiden och närmar oss 1600-tal och 1700-tal så finns ju fortfarande en del hus kvar.
Och här finner vi precis samma tema, de extremt låga långsidesväggarna och ett tak som nära nog går ner till marken, även ifall det upplyft en halv meter eller en meter för att få plats med fönster. Men då måste vi också tänka på att det skedde stora förändringar i boendet under 1400- och 1500-talet som medförde att man införde skorsten, värme och kunde höja långsidesväggarna så här mycket, vilket skiljer husen från järnålderns hus. En del kanske tänker sig att det bara var fattiga människor som bodde i såna här hus, men så var inte fallet. Till och med präster kunde bo i såna här hus. Det var inte alls ovanligt. Tvärtom, det var de här husen som var standard. Fattigt folk bodde i ännu mindre hus. Andra exempel på boende finner vi exempelvis uppe i Dalarna. Deras välkända timmerkonstruktioner lyser av prakt och hantverksskicklighet, hur enkla de än kan vara i övrigt. Men går man runt en hel bondgård så ser man ganska snabbt att de stora, rejäla husen, det var förrådshus där man förvarade maten, kläder eller någonting annat väsentligt som man ville skydda från angrepp utifrån, om det nu var tjuvar eller skadedjur som råttor och möss. När vi betraktar boningshusen så är det ofta de minsta husen på gården. Ja, allting skulle tas om hand, vårdas och skötas. När ett hus längre inte var i bruk kunde man snabbt plocka isär dem och återanvända de delar som fortfarande var friska. Ingenting förspildes. Till och med i Norrland, där vi antar att det fanns ganska mycket skog, så kan vi se att timmerstockarna är skarvade på många hus eftersom man har använt gammal timmer från tidigare hus. Genom att pallra upp en del från marken så försökte man också försvåra för alla tänkbara djur att ta sig in och äta upp den goda maten. Men här finner vi också anledningen till varför det är så svårt idag att återfinna hus. Det blev helt enkelt ingenting kvar. Timret återanvändes eller hade ruttnat bort. Och kvar fanns kanske bara fyra stenar som stöd för de stötter som höll uppe hela huset. Så ska vi leta efter forntida hus av det här slaget, kanske vi bara hittar fyra stenar och ingenting annat. Här inne i dessa kalla förråd kunde man förvara det mesta, medan däremot boskapen fick tränga ihop sig i små laggårdar. Ja, de stod så nära varandra och så tätt, med låga tak, precis som boningshusen, att de gav varandra en viss värme. Och ända fram till medeltid och ännu längre fram i tid, 1500-tal och 1600-tal, så finns det exempel på att människor och boskapen levde ihop i samma hus och till och med i samma rum för att kunna ta tillvara värmen under vintern och inte behöva frysa. Men det sker en påtaglig förändring under 1400-talet. Efter digerdöden på 1300-talet så verkar det som om en nyhet sprider sig i bygderna runt omkring i Skandinavien. Nyheten var inte ny i sig. Det jag tänker på är sågen. Av oklara skäl tycks den ha blivit allmän och används till allt möjligt. Tidigare så bodde man i enkla hus med låga väggar och lågt tak, så små hus som möjligt. Man eldade mitt på golvet, men det man hade att elda med, det var egentligen bara ris och sly. För på den tiden så fanns det i princip inga skogar i södra Sverige. I varje fall betydligt mindre än nu. Vi kan räkna med att det bara fanns en tiondel av den skogen som vi har omkring oss nu i Västergötland. Om Falköpings stad så står det exempelvis på 1600-talet att den närmaste skogen som de hade att tillgå, det var på Hökensås, 3 mil därifrån. Timmer och ved fanns inte på närmare håll. Och så var det för de flesta. Att elda med ris var den enda möjligheten när man bara hade små enkla handyxor. Med sågen kunde man även använda sig av stockarna och kapa upp dem i lämpliga längder och elda med. Det blev en otrolig förändring. Genom detta så hade man ju flerfaldigat möjligheten att kunna hålla varmt inomhus. Stockarna kunde man tidigare bara använda när man byggde hus, inte för att elda med inomhus. Förändringarna som detta medförde kom slag i slag. Den öppna härden mitt på golvet blev plötsligt omodern. Den ersattes av den murade spisen med skorsten som slog igenom under 1400- och 1500-talet. Tack vare denna anordning var det också lättare att tillreda varma maträtter, vilket var en sällsynthet tidigare. Under bondestenålder, bronsålder, järnålder, medeltid och in i Vasatid och kanske längre så hade de kalla maträtterna dominerat. Kött och mjölkprodukter som tillreddes i kallt skick och åts på samma sätt.
Köttet kunde man torka, salta och jäsa, men ytterst sällan uppvärma. Samma sak med mjölkprodukterna, som gav smör och ost och en del annat. Eftersom spannmål var så pass begränsat var det sällan som man bakade bröd och i princip aldrig som man tillredde gröt. Brödbak kunde ske ett par gånger om året. Det räckte gott och väl, såvida inte all spannmål gick åt till att tillreda alkoholhaltiga drycker som öl. Då behövs heller ingen värme förutom när man tillreder malt. Ja, den här förändringen är väldigt svår för oss att förstå idag. Men för dåtidens människor var det en självklarhet att den matsäcken som man hade med sig på exempelvis vikingatåg, pilgrimsfärder och annat, det var samma kalla mat som man åt hemma. En annan stor förändring, det var husen. Även ifall de var tvådelade, en för folk och en för fä, så var skiljevägen ofta liten och obetydlig. Och som sagt hade husen extremt låga väggar och låg takhöjd. Nu när man kunde värma upp husen med ved så kunde man kosta på sig att ha två olika hus för folk och fä. Så hade det inte varit tidigare. Man kunde dessutom ha högre väggar, ända upp mot en hel meter, och en takhöjd så man kunde gå obegränsat här inne. Fler förändringar, det var att man tidigare sov gemensamt. Alla i familjen, gärna med hundar också, kunde sova under samma täcke och bolster, vilket man har gjort in i historisk tid i vissa delar av norra Europa. Att sova själv, det var liktydigt med att frysa ihjäl. Men nu med värme i husen så kunde allt fler sova i egna sängar. Det var ett bevis på en status, att man hade råd och möjlighet att kunna elda på ett nytt sätt som inte fanns tidigare. Vi kan även se förändringar på bondgårdar, som att de gamla flätgärdsgårdarna som dominerade under tidig medeltid nästan helt och hållet ersattes med hakgärdsgårdar som också kräver en såg men var snabbare och enklare att tillverka. Ja, de öppna spisarna med skorsten kan vi se som en självklarhet på gamla gårdar. Men de är inte så gamla. Några hundra år, men inte mer. Det dyraste man hade, det var trots allt värmen inne i husen för att undvika att frysa ihjäl. När vi sen kommer fram till 1700-tal och 1800-tal var det inte ovanligt att de rikare bönderna lät bygga tvåvåningshus. Stora, pampiga konstruktioner med rejäl takhöjd på varje våning och stora öppna fönster. Ja, det var en behaglig syn för ögat och gott att ha under sommaren. Men när vintern kom stängde man rummen det ena efter det andra, och det kunde till och med förekomma att man stängde hela huset för vintern och bodde i ett mindre hus intill, eftersom att det klarade av att värma upp hela huset eller ens ett enda rum tillräckligt mycket för att kunna bo i. Av det skälet var en del gårdar som fick sommarhus och vinterhus som man pendlade emellan. Hur många maträtter är det inte som vi förknippar med gammal svensk husmanskost? Och mycket riktigt, många maträtter härstammar nog från 1800-tal, 1700-tal eller kanske rent av är något äldre. Men ska vi gå ner på medeltiden, liksom under de föregående perioderna ner till bondestenåldern, så finner vi i princip bara de kalla maträtterna. Det torkade köttet, som man åt ganska mycket av, kan exempelvis förklara varför alla hade så nötta tänder, både unga och gamla. Och det jästa köttet, som motsvarar surströmming, är fortfarande en delikatess på Island. Så det var knappast synd om de här människorna. De åt bara en annorlunda kost mot vad vi äter idag. Många har svårt att föreställa sig att spannmålsodlingen var så begränsad som den faktiskt var. Under medeltiden så ökade spannmålsodlingen högst väsentligt, men låg fortfarande kvar på mycket låg nivå. Orsaken till ökningen var den förändrade struktur, hur människor bodde på gårdar och tog ansvar för olika enheter. Många på den tiden var landbor, eller arrendebönder som vi säger idag. Och när det inte fanns några pengar att betala med så var spannmål det naturliga sättet att betala sitt arrende. Av det skälet så ökade spannmålsodlingen så folket kunde betala sitt arrende. Och de som tog emot det här var dåtidens aristokrater, stormannafamiljerna, adeln, kyrka och kloster, vilket också förklarar uppkomsten av kvarnar lite överallt i Sverige, vilka förmodligen i samtliga fall ägdes av dessa aristokrater. Före ökningen av spannmålsodling så hade inte folk det så mycket bättre. De bodde istället på de stora godsen och domänerna, där de inte hade samma ansvar gentemot aristokraterna.
Vi kan jämställa dem med statare på 1800-talet, där man gemensamt jobbade för att driva godsen och domänerna vidare. Det var först när domänerna styckades till familjelotter och familjerna fick eget ansvar för en enhet som spannmålsodlingen ökade. Så det är detta som är en nyhet i början av medeltiden. Blickar vi ner mot järnåldern, bronsåldern och förmodligen bondresenåldern bör vi nog tänka oss de stora enheterna som ägdes av ett fåtal personer men som drevs av resten av befolkningen. Detta system levde förmodligen vidare under många tusen år för att senare luckras upp lite grann under medeltiden och gå över i nya faser sen på 1500-1600-talet. Men det är nog först på 1700-talet som vi märker att vanligt folk hade råd och möjligheter att kunna köpa loss sina gårdar. Ännu på 1600-talet var ungefär 90% av bönderna i Skaraborg arrendebönder, vars andel sen kom att krympa högst väsentligt under den kommande tiden.